titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Jag pratade med Rickard Nordstrand, våran, som har varit våran coach här under cirka 11 veckor. Han jämför dig med en sorts pojkbandskille. Typ Danny, fast i fightingkläder. Ja, men det är väl nice. En komplimang antar jag väl. Eller är det? Ja, i sådana fall. Varför blev det inte pojkband utan fighting för dig? Jag vet faktiskt inte. Jag gled väl in på fighting ganska random. Jag bodde i Spanien förut med familjen, så att... Det var brist på saker att göra på dagarna som gjorde att vi började. Jag och min syster. Vad började du med då? Slå din syster. Slå syrran. Kolla här! Nu sover du, va? Nej, vi började kickboxa där nere då. För att en tjej i min klass höll på med det, så vi hängde med henne. Liksom bara på skoj liksom. Exakt. Hur länge sedan var det här då? Det var 9 år sedan. 9 år sedan ungefär. Ja, sånt där. Mm. Ja, men sen började jag thaiboxas när jag kom tillbaka till Sverige då, när jag var 15. Så att jag höll på med thaiboxning i 6 år och tävlat i 3 år. Kan man säga att det liksom brakade loss 2011 i Rumble of the Kings? Det kan man säga, i alla fall för svenska folket, om man säger så liksom. Alltså, första gången jag ställde upp i thaiboxnings SM var när jag var 17. Och där slog jag väl igenom liksom ganska stort i och med att... Ja. I thaiboxningsvärlden? Exakt. Ja, men visste du direkt att du ville tävla i det här? Alltså från början var det väl... Jag ville bara få sexpack och... och lika brudar. Ja, där har vi det. Men nu, jag tänkte att vi skulle ta och kolla på den här nocken som väldigt många blev... Ja, stiftade bekantskap med just dig då. Ja, vi rullar lite bilder här då. Mm. Here it is. Boom. He did not see that. What a shot. You know, you could go all your career and never throw that again. Great timing. Here it is. Boom. Snurrar och träffar med armbågen. Ja, för det som du inte ser där utan som lyssnar på radion, så är det som sagt. Beskriv, vad är det som händer? Du kör en snurrarmbåge på något vänster. Exakt. Hade tränat på den där i några veckor liksom. Trodde aldrig skulle sitta liksom. Den träffar rakt på hakan på henne. Jag träffar i tidningen. I tidningen? Oh, exakt. Shit. Så, jag det går natt. Men det ser inte ut att göra så ont. Isabella, om du... Ont gör det inte. Det är bara... Eller bara. Det är väl att liksom hjärnan kortsluter liksom till kroppen och du tappar... Det blir godnatt. Exakt. Men adrenalinet måste ju vara, precis som du säger, så starkt så att det smäller överhuvudtaget. Biter inte på en under en match eller? Jag har aldrig känt att, liksom, att det gör ont i match. Har du aldrig gjort ont? Aldrig. Aldrig? På riktigt? Aldrig, jag lovar. Alltså, det är... Nej. Sparkarna på låret. Någon som hela tiden drar en jävel i låret måste ju göra ont. Jag är ju vänsterhänd, southpaw som det heter. Just det. Så jag går med högerfoten fram istället för vänsterfoten. Och din möte, han som du ska gå mot nu i helgen, går tvärtom. Exakt. Ja. Och i vanliga fall så är båda högerhänta, det är vanligast. Och nu när jag är vänsterhänt så blir det lite konstigare för honom, men mer vant för mig, för jag är vänsterhänt och han är högerhänt. Du är van att möta högerhänta. Exakt. Det är en fördel för dig. Exakt. Eller hoppas i alla fall. Ja. Så din oväntade lilla jabb egentligen kan vara, det blir ett stenhårt slag. Och exakt. Han är van med att det egentligen ska komma en jabb där. Ja. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.